Hello everybody, Nyjak here, welcome back to Halo Wars 2. I'm gonna play some custom game with my friends here against legendary AIs. And I'm gonna play as Serena, Spartan here as Captain Cutter, and Kreten as Jerome. So let's see how this goes. And we will be speaking in Swedish, so you guys know. Hope you will enjoy this, and let's go. Har ni någon gång kört så här en mot tre stycken? Man kan inte Ja, göra det är det. jobbigt. Jag ska köra mig mot tre bottar på Euroic. Jag vann fast det tog 2,5 timme att vinna. Jag satt i 2,5 timme. Jag Jag bara, skulle jag glömde ringa. bort tiden. Jag skulle till mormor och käka middag. Hon bara, hon har kollat på telefonen. Åh, hon har ringt mig 15 gånger. Lol. Whoops. Så Ja, du vissa. har kört en mode på Heroic så här mot bottar. Ja, jag Lite. körde det igår också. Fan. Nej, det är riktigt fel. Sen kan man göra så. Fast jag vet att jag skulle nog klara av två. Jag kan ta två mot en, men inte tre. Det är omöjligt. Legendary har jag inte testat själv. Generator constructed. Jag bara testar den andra. Fast jag gillar mest att köra mot spelare. Det är jätteroligt att ha bara så här två mot Ja. tre spelare. Liksom, det är helt sjukt det ibland går för mig. Man blir så Supply här pad mindblown constructed. att man ens klarar sig. All units ready to serve. Generator upgrade complete. Marines reporting for duty. Let's do this, troops. We're up, Leathernecks. All Nej, units. Pusha på lite. Ja. All units. Sound off, Marines. Okej, Kita ner upp vänster och Spartan upp höger. Okej. Så Spartan, du ska försöka för att pusha upp här åt höger och Kita mot vänster. Look alive, Marines. Ja. Supply pad constructed. All units. All units. By the numbers, Marines. All units. Go, go, go! First kill wins a fluffy tall. Mini base complete. Jag tar den här uppe. Generator constructed. Eyes on me, Marines. All en generator tagen. Stand to, troops. All units. Move out. All units. Got our orders. Let's go. All Marines units. Ready to serve. All units. Okej, okay, där kommer bottarna. Flamers. Flamers. Ja. All units. Ready for orders. All units. Marines under fire from enemy ground troops. Jag har fått pusha med flamer. Många. Typ bara. All units. All units. Och lite marines. All units. Get yourself in order, marines. All units. Och där kommer det ut då. All units. All units. Fasiken vad de pushar i mig där. All vad sa du? All units. Alltså, de attackerar stort med en massa woodchopper och marines och allting.
Frosthaven reporting. All units. Local units. Det lät som att någon kvävdes nyss. Lol. På klubban sen. All units. Supply pad upgrade complete. Okej, då har vi lite mer. Barracks constructed. Och jag ska bli lite sniper. All units. All units. All units. Get yourself in order, Marines! Firebase constructed. Och så behöver vi det. Unload, Marines! Oh nice, nu är den uppe och springer. Restoration drones out. Okej. We're being assaulted by enemy vehicles! Alltså, ser ni ens här? Ja. Det är inte så farligt. Inte än i alla fall. Du väntar bara tills de börjar attackera. We've lost the squad. Jag har liksom tre arméer här. Ja, men du brukar ju kunna klara av dem. Jag har inga units. Jag har inga units. Vad är det med dig? Det är ovanligt. Hahaha. Jag vet att ni är jävligt ironiska just nu. Eller nej. Absolut inte. Mm. Absolut inte. Ja, den från den basen. Heads up, hostiles. All units. You're picking on the wrong guy. All units. All units. Vänta. Men åh, så ska de döda min Nightingale, jag behöver dem. Bort från min bas. Du kommer inte lyssna, så att du vet. Nej, det vet jag. Our base is under attack. All units. Hostile spotted, Marines. All units. All units. Shit. Take a phone, son of a bitches. Jo, jo tack. Men det där var jäkligt många. Får vi väl frysa ner? Jag håller på att dö här. Hurry.
det där var drygt. Ordnance under fire from enemy ground troops. All units. Infantry level 1 researched. Så det mamma ringde. All units. Under fire from ground troops. All units. Frostraven, ready to go. Let's get you fixed up. Firebase constructed. Kolla om de har byggt här. Det är bra, så jag har den boende. Sit back and let the drones do. All units. Nej, ingenting här. Någonting händer här. All units. Our base is under attack. Ja, det är en shopper. Supply pad constructed. All units. Just give us the order. Use your grenades. All units. Leader power ready. Okej, du försöker. Får vi släppa artilleriton då? All units. Combat station upgrade complete. All units. Hur går det, hur går det? Jag börjar slakta lite. Och så kommer den där baskade skiten. Hey boss, we lost. Den förbaskade skiten. De alltså använder... Ser du hur mycket krafter de använder på mig? Typ allting på en gång. Det är många Cyclops där. Generator constructed. Det har man tagit där. Ja. Inte det. Turret constructed. Bara den också. Nej, men däremot har han tagit den här igen. Supply pad constructed. Vilken då, sa du? Nu är det jätteton. Heads up, hostiles. All units. Receiving fire. All units. We'll get this point freed up. Another bad guy bites the dust. Okej, lite hornets. Generator upgrade complete. Yes. Infantry level 2 research. Our allies' base is under attack. Supply pad upgrade complete. All units. Hornet reporting. Over. Our base is under attack. What? Not there, ain't it, Lord? I'm being hit by enemy troops. I need support. We both in the attack. Not there, ain't it, ain't it? Where is that? Ja, det är säkert. Jag ser ingenting där.
Kolla in det här. Fast det är vad många snipers de har då. Eller är det min? Nej. Har de jättemånga snipers? Ja. Du ser alla laserstrålarna här. De har typ bara många snipers. Ja. Nu kör vi bara med flyg då. Eftersom de verkar bara gå med mot marktruppen. Jag känner att det här går ganska bra för mig. Ja, plus du blir inte attackerad jäkligt mycket. Nej. Men liksom kolla på min bar. Åh jävlar, här kommer det mycket. De sitter överallt på mig. De gillar verkligen att attackera mig, måste jag säga. Nu attackerar jag mig förresten. Med ett par trupper. Men jag ser att jag fick hålla ut mot en helt... Det är inte så jättemånga. Nej, klart. Det var inte alls många. Och så använder lasern igen. Försvinn. Vilken laser då? Alltså, jävla laser. Alltså, jag tycker att den borde vara långsammare i alla fall. Att den inte borde bli i kapp. Det är lite löjligt. Liksom, det borde vara mer sådär att det tar längre tid för den att komma i kapp lasern. Alltså det där är bara löjligt att han hinner komma ikapp liksom. De ska ju vara fler kilometer upp i luften än och sånt. Det ska ju vara segt för att låsa dem och röra sig. Jag fick hero. Okej. Då behöver jag en hjälte också upp och springa där. Det behöver mer Nightingales. Destroyed an enemy structure. We've got a visual on hostiles. All units. Det ser du gäller min armé här. All units. All units. Hostiles under fire from enemy. All units. Combat mechanics, please. Nej, menar du det? Det var intressant. Berätta mer. Ja,
Bilen har tagit ut en av mina fordon. Oj, vad intressant. Berätta mer. Ja. Interesting. Tell me more. Alltså, ser du hela den här freaking armé hela tiden? Så blir det helt löjligt. Jävla. Jag har tagit ganska många ställen, tycker jag. Ja, men jag mest blir hålla det schack i mitt enda ställe här. Ja. Ja, men det är bra, du håller allt. Du håller allt. Så det är mer mysigt. Och du kanske borde göra någonting med det där. Jo. Jag märkte, jag bygger soldater. Vi står så mycket air vehicles. Jag kör med en massa air units då. Men de gillar verkligen döna mina jäkla Nightingale. Ja. Vi ska låt mina Nightingale vara. Nej. Hon dör min hjälte också. Åh, kolla där. Lite okynlig trupp. Det är snipers som kan upptäcka dem. Nightingales. Snipers kan bara upptäcka markunit, inte flygande. Jaha, okej. Upgrade complete. Frostraven reporting. All units. All units. All units. Okej, nu får vi skaffa lite. Enemy vehicles got in. Men åh, du ska använda kapplarna hela tiden på mig. Ja, men det är klart. Hela jävla tiden. Kill my trees. Get free, sucker. Sentient sniper system. All units. All units. Got a visual on hostiles. All units. All units. Ja. Va? Det var någon som använde hijack med mina units. Jaha. Så jag sa att de har Isabelle i Hero. Ja. Isabelle Force, Isabelle och... jag vet inte vad den heter. Det är ju att jag vet inte vilken. Nej. Någon kallar mig inte i alla fall. Before it blows me out of the sky. All units. Our allies base is under attack. Det var många Cyclops som blir slaktade. Enemy
Jag gillar verkligen mina artilleri. Jo, jag älskar dem också. Nu ska jag använda lasern igen. Eller inte. Ja, lasern är kul. Fan, så kan man också använda saker på mig. Cyclops, ready to work. Cyclops is under attack. Vilket snabbt är unit igen. Alltså fan vad de måste döda alla mina units egentligen. I'm receiving fire from the enemy. Over. Leader power ready. Orders. All units. All units. Det är ganska mycket att det är känner. Kanske borde det. Ja men kom och kolla. Ja men alltså Gritan, du borde pusha på den här basen att alla på vänster. Så sagt de att det kan vara jävligt. Jag ska köra ner hit. Ja. Och så kommer jag svara med en kondor. Ja. Han har spått. Jag har inte blivit tillgänglig att gå på min offense. Värst. Okej, de har en bas här. Jag tog basen deras. Ja, kolla. En av Atriots generaler. Artilleri någonstans, jag hittar inte. Alltså det är basen här. Jag tog just ner den här. Ja men alltså den där tonen är nog jäkligt lång. Ja, vilket är irriterande ibland. Lite, men ja. Ja, direkt när man ser det, direkt man ser att det blir skott och sådär, man tänker fan också, vars är de? Okej, nu ska jag bara försöka ta ut deras bas där. Vart den går på höger sida. Höger upp på höger sida. Jag ska inte gå på vänster. Jag försöker mest slakta så mycket som möjligt. Ja men du har lite otur, de attackerar dig hela tiden. Ja, det är en magnet. Jag försöker hela mina djur så mycket som möjligt. Fast för värligt, det händer ändå rätt så ofta, så jag är rätt så van också. Ja. Du ser ju liksom hela min armé här.
No. Jag väntar på lite uppgradering, men jag ska fortsätta. Okej. Okay. Min hero har levt hela gamen hittills. Hela gamen? Ja. Och han är full uppgraderad också. Ser du hur mycket man har slagit i? Cyclops här. Var är du? Jag har väldigt mycket kodex att säga nu. Vilket kan inte vara så himla bra idé att ha. Ett par kodex. Ja, försvara bas. Jag har 50. De kommer ju aldrig nära. Det jag gillar. Upgrade complete. Någon som behöver lite power. Nej. Nej, är det mest genom att försöka ta ner den här basen. Ja, men jag tänkte, behöver du power eller supplies eller någonting? Nej, jag har gott om supplies. Spartan. Ja. Alltså, behöver du supplies eller power? Tryck bara back så ser du vad som har den som har vad. Vänta, vad säger om det där? Jag hörde inte. Ah, okej, okay. Nej, du behöver inte. Behöver ni pengar eller? Nej. Jag frågar om du behöver, men då kollar jag bara. Alltså, jag också äter mycket. Jag tycker inte att loppet när jag är ner ens spelas flygande Jonas. Nej. Is anyone going to help me out here? Okay. Baggage computer. Det är jättekul bakom fienden Asbos. Slakta han på Asbos när han är nära stage eller? Och här kommer lite saker. Jag håller på att konstant flyga ner igen. Attack! Jo, attack! Jag fick enemy hero. Han är lite upptagen här. LOL! Ser ni den här glitchen här? Jävlar vad många av dem här. Där det gick.
Du ser hela den här armén jag har framför mig. Ja. Jag såg nyss. Jag tar denna plats alldeles strax. Alltså, det där är en jättebra strategi. Det är det den här heroen är till för. Att lockdowna är fiendens bas. Ja. Att hon kan ju frysa ner hela produktionen i allting. Men visst går det ovanligt bra för mig. Nej. Jo. Jag går på den här nu. Men jag har ju så jävla mycket. Typ. Leker du med kondos eller vadå? Jag vet inte, har du någon bas här? Jag hade en. Men han kan ju ha tagit den igen. Nu går jag mot den. Med min stora, stora armé. Thank you. Our base is under attack. Our allied base is under attack. All units. Air pack constructed. Har du någon bas kvar ens? Ja, det är här borta han har. Var? Har en bas här. All units. Ja. En av många. Nej, jag hittar. Men man måste ha en till. Ja. Decimus var... Ja. Supply
Okej, det ska vara allting då. Han har ju väl bara säkert minibasen någonstans. Mm. Ja, den här då. Eller så han är... kommer lite. Han har lite grann. Där. Det är leadern som är där. Jo, jag vet. Det är därför han kommer inte. Han kommer inte överleva länge. Jag är på väg mot honom med hela armén min. Min armé är där. Kommer bak igen. Han är omringad. Det Boll, han har en grupp här. Vars? Ja, oh, där. Spräng ja, men inte till längre. Nice. Lol. The enemy has been defeated. But I hope you all enjoyed this, and I will see you all next time. Nice Striker, out. I think it's achievement.